Den här genomgången handlar om andningen som du kan läsa mer om på sidan 222-225 i biologibok. På bilden ser du de olika delarna av vårt andningssystem, de övre luftvägarna som bland annat består av näshålan och munhålan som möts i svalget, de nedre luftvägarna som består av luftstrupen som förgrenar sig i mindre och mindre luftrör, de två lungorna och musklerna som sköter andningen, och den viktigaste muskeln ser du under lungorna och den heter diafragman eller mellangärdet. De övre luftvägarna består av näshåla, munhåla, bihåla och svalg. På den vänstra bilden så ser du bihålorna som är håligheter i skelettet, och de gör att vårt skelett blir lättare och förstärker vår röst när vi pratar. Det går bra att andas både genom näsan och munnen, och när du andas in genom näsan blir luften uppvärmd, fuktad och renad av de väckade slemhinnorna i näshålan. Smuts och bakterier fastnar i slemmet i näshålan och kommer inte längre ner i halsen och lungorna. När du är snuvig är slemhinnorna svullna och det finns extra mycket slem i näshålan. Den luften vi andats in genom näshålan och munhålan, den möts i svalget för att sen gå vidare ned till de nedre luftvägarna. Inandningsluften från svalget kommer ner i luftstrupen, men innan den kommer ner där måste den passera struplocket. Och struplocket ligger ovanpå luftstrupen och hindrar maten från att hamna i vrångstrupen, det vill säga i luftstrupen. Struphuvudet sitter mellan svalget och luftstrupen och det består av flera olika broskbitar som sitter ihop. Den största broskbiten i struphuvudet kallas Adamsäpplet, som blir extra stor hos pojkar efter puberteten. När du talar vibrerar dina stämband som finns inuti struphuvudet. Hur mörk eller ljus din röst är, det beror på längden av dina stämband och hur spända de är. Är stämbanden långa och ospända så får vi en mörk röst, och är de korta och spända så blir vår röst ljus. I puberteten blir pojkarnas stämband längre när struphuvudet växer och de får en mörkare röst. Medan stämbanden växer är det svårt att ha kontroll över hur spända de är, och rösten kan glida upp och ner. Det kallas för målbrottet. Inandningsluften går ner i luftstrupen som hålls öppen av broskringar. Luftstrupen förgrenar sig i två stora luftrör, en mot vardera lungan, och de här stora luftrören kallas för bronker. Bronkerna förgrenar sig ytterligare till allt tunnare luftrör som då kallas för bronkioler. Och bronkiolerna mynnar till slut i millimeterstora blåsor, så kallade lungblåsor eller alveoler. Och varje lunga innehåller miljontals lungblåsor och därmed en väldigt stor sammanlagd yta på ungefär 80 kvadratmeter. Lungorna är som två stora tvättsvampar som innehåller massor med hålrum, och det är de här hålrummen som då är de små lungblåsorna eller alveolerna. Och lungornas sammanlagda volym, den är mellan 3-7 liter hos en fullvuxen människa. Lungorna är omgivna av två hinnor som kallas för lungsäckar, och den inre hinnan den sitter fast i lungorna och den yttre hinnan den sitter fast i bröstkorgens vägg och i mellangärdet. Mellangärdet, som då är en muskel som också kallas för diafragman, den sköter då vår andning, och på den nedre vänstra bilden så ser du vad som händer när vi andas in. Och när diafragman eller muskeln i mellangärdet dras neråt så utvidgas bröstkorgen och lungorna blir större. Luften sugs då in i lungorna ungefär som när du drar ut en cykelpump. På den högra bilden så ser vi vad som händer när du andas ut. Och det som då händer är att när mellangärdet eller när diafragman släpps uppåt så trycks luften ut ur lungorna. För att vi ska leva behöver våra celler kunna frigöra energi genom cellandningen. För cellandningen behövs det syre som vi får från luften som vi andas och socker som vi får från maten vi äter. Cellerna kan i cellandningen förbränna sockret och frigöra energin, men då behövs det syre och det är därför som vi andas. På bilderna till höger ser vi hur inandningsluften, om vi börjar med den vänstra övre bilden, passerar luftstrupen. Luftstrupen som förgrenar sig i de två bronkerna och sen vidare till de små luftrören som till slut mynnar i de små lungblåsorna eller alveolerna. På den övre bilden till höger ser vi en klase med alveoler, och tittar vi närmare på en alveol eller en lungblåsa som vi kan titta på den nedre högra bilden, så ser vi att den omges av ett nät av små blodkärl som kallas för kapillärer. På den nedre vänstra bilden ser vi att inandningsluften lämnar ifrån sig syret ifrån lungblåsan till kapillärerna,
Och röda blodkropparna, de tar med sig syret via blodet ut i kroppens alla celler. Där förbränns maten, alltså sockret, med hjälp av syret och det bildas avgaser i form av koldioxid och vattenånga som blodet tar med sig tillbaka och lämnar av i kapillärerna tillbaks till lungblåsorna och sen andas vi ut i vår utandningsluft. Tittar vi då på vad inandningsluften och utandningsluften innehåller så ser vi att inandningsluften innehåller mer syre och utandningsluften innehåller mer av koldioxid och vattenånga. I luften finns många små partiklar. Det kan vara damm, sot, pollen och ibland bakterier eller virus. Kroppen har olika sätt att skydda sig mot dessa. Luftstrupens insida, den är täckt av ett slemlager där partiklarna fastnar. Små flimmerhår i luftvägarna piskar slemmet med partiklarna upp mot svalget och matstrupen. Där töms det sedan ner i magsäcken. Bakterier och virus som följer med slemmet dör oftast av magens mycket sura miljö och förs till sist ut ur kroppen med avföringen. Förkylning orsakas av virus. Avkylning kan minska kroppens motståndskraft mot virus och därmed bana väg för en förkylning. Under förkylningen bildar slemhinnorna i svalget och näsan slem som vi hostar upp och som får näsan att rinna. Vi smittar lätt varandra genom att virus sprids med små droppar från näsa och hals då vi nyser och hostar. Tiden från att man blir smittad tills en sjukdom bryter ut kallas för inkubationstid. Inkubationstiden för förkylningar kan vara från några timmar upp till flera dagar. Det finns ingen effektiv medicin i form av antibiotika mot sjukdomen utan kroppens eget försvar för att bekämpa viruspartiklarna. Vid en förkylning är luftvägarnas slemhinnor försvagade. Då blir det lättare för bakterier att infektera bronkerna, då kallas det för luftrörskatarr, lungorna, då kallas det för lunginflammation, eller halsmandlarna, vilket heter halsfluss. Dessa olika bakterieinfektioner kan behandlas med antibiotika, som till exempel penicillin. Astma är en sjukdom i luftvägarna som gör att man ibland får svårt att andas. Den beror på inflammation i luftrören. Hos barn är det vanligt att astma beror på allergi mot till exempel pälsdjur, pollen eller kvalster. Men hos vuxna är det oftast andra saker som utlöser besvären. Till exempel fysisk ansträngning, kall luft, tobaksrök eller ämnen som parfymer och avgaser. Vid ett astmaanfall händer flera saker samtidigt i luftrören. På bilden 2 ser du hur musklerna drar ihop sig och på 3 hur slemhinnan svullnar. Det bildas också segt slem och det här kan då täppa igen de små luftrören. Eftersom det blir trångt så får man tungt att andas. Astma behandlas främst med mediciner som dämpar inflammationen och vidgar luftrören. KOL, som är en förkortning av kroniskt obstruktiv lungsjukdom, beror på att lungorna har skadats. Man kan då få svårt att andas, man känner sig trött, man orkar mindre och får svårt att ta upp syre. KOL orsakas framförallt av tobaksrökning. Och att sluta röka det är det enda som kan stoppa utvecklingen av KOL. På den övre bilden till vänster så ser du en icke-rökares friska lungor och hjärta och på den övre högra bilden en rökares sjuka lungor och kraftigt förstorade hjärta. Vid KOL förstörs väggarna i lungblåsorna och det bildas större hålrum. Det ser du på den nedre högra bilden. Det kallas för emfysem. Det gör att man inte kan använda lungornas hela kapacitet och man blir lättare andfådd. Om man har svår KOL och får syrebrist kan man behöva få behandling med syrgas. Luftföroreningar, särskilt tobaksrök, kan orsaka lungcancer. Vissa celler i lungorna börjar då föröka sig okontrollerat och bildar elakartade tumörer. Rökare löper många gånger större risk att få lungcancer än icke-rökare. Och lungcancer är en väldigt allvarlig sjukdom där risken att dö är ganska hög. Tuberkulos eller TBC orsakas av bakterier som angriper främst lungorna. Lungtuberkulos var förr i tiden en folksjukdom i Sverige, men bättre hygien, bostäder och mat har bidragit till att sjukdomen numera är ovanlig i Sverige. De blåmarkerade länderna på världskartan har relativt få fall av tuberkulos varje år, och då ser du att Sverige är ett av dem, medan de gula, orangea och framförallt de röda länderna har många fall av TBC eller tuberkulos varje år. Och i de här länderna som då framförallt finns i södra Afrika så är tuberkulos en vanlig dödsorsak.